Julskinkan fastna i halsen på tvären under den stundande filmen som är en solskenshistoria om en gris som kan snacka. Den fick faktiskt filmens bonde att backa och rygga för allt animalt i dieten. Han blev vegan i blotta förtreten. Filmmakarna lärde sig också en läxa, nämligen hur snabbt en liten gris kan växa. Den skådespelande grisen fick snart bytas ut. Den, liksom nästa, blev för stor och till slut var skådespelargrisarna som används myckna. Totalt hela 48 styckna. Om hur Babe, vår grishjälte, kommer till stan kan vi se imorgon 10:55 på dagen. I ettan blir det då som den andra Babe-filmen går och då talar alla ett språk vi förstår. Nu har jag rimmat alldeles för mycket, i alla fall i mitt eget tycke. Nu lämnar jag tomten och bocken vid sin spis och hänger med Babe, en modig liten gris.